Hej på er allihopa, Joel här igen. Nu är jag tillbaka igen, hoppas ni har längtat. Ja, nu kommer här en ny video. Och jag ska testa den här Marabou LU. Ja, med sweet biscuits. Spännande. Så här ser ni. Det är sån här kick. Det är sådana här kex på fram- och baksida. Ja, visst är det gott. Ja. Marabou LU heter den. Det är som är kicks då. Med mjölkchoklad runt om. Vi ser väl. Just det. Ser rätt gott ut. Vad då det här? Marabou LU sweet biscuits. Så här ser du. Ja. Så det var den. Det är kexet. Det var jättegott. Det är den här chokladen. Jättegott. Ni borde prova den någon gång. Hej då. Hej på er. Jag är här igen. Kommer en till video här. Ska jag testa den här. Så här ser den ut. Ja, det är Marabou. Tuck. Salty crackers. Salta tuck kex med mjölk, choklad. Det ser ut så här. Det ser ut så här. Det ser ut. Ja, så här ser ut. Smakar som salt. Det är salta kex här. Som är här. Så det är ju mjölkchoklad här.
ser det man går ut. Det är salta kex med salta krackers, heter de. Alltså salta kex med mjölkfoglar runt om. Ja. Smakar salt, gör de här kexen. Testade Marabos LU Sweet Beans Cuties. Även Marabos salta krackers. Ja. Så jag hoppas ni provar dem här. Marabos mjölkchokladen. Ja. De var goda. Ja, jag kan rekommendera er att ni testar dem. Ja. Ja. Jag hoppas ni gillar dessa två videor. Ja, som nu jag lägger upp till en video sen. Ja. Ni får ha det så bra. Jag hoppas ni är glada att se mig igen. Ja. Ni får det så bra. Hej då!